jag är otränad. Fan, jag har inte kött på den här cykeln på ett halvt år. Åh nej. Ah. Vi får ta det bara pent och rolig. Fy fan. Men det är flott så som det får vart, så har du flott terräng då. Ja, här är fint terräng. Ja, ja. Blött. Ja. Och det har ramlat ner träer. Ja då, ja då. Den här är nog i stort sett kanske bomlös. Ja. Kör på sidan. Ja. Men där ser du, här har du en steinkant där borta. Ja, ja. Bak träet där. Där ska du upp och så följer pilarna. Mm. Så du kan gärna få pröva först.